I denna uppgiften ska vi ta och lösa undersök ekvationen x upphöjt till 2 plus 2x plus 4p minus 11 är lika med 0. Och då ser jag att vi har en PQ-formen, och PQ-formen den har vi i formelbladet, så den har vi här. Och nu när vi ska kolla på vilka värden på talet p har ekvationen inga reella lösningar, då är det här. Den måste bli ett negativt tal i roten ur. Får vi ett negativt tal i roten ur, då har vi inga reella rötter. Så det är det vi ska titta på nu. Men då måste vi först utveckla det här och kolla på det här. Mitt p i detta fallet är ju framför x som vanligt. Det är en tvåa. Q det är 4p minus 11. Så det är hela den. Det är ju inget x med här, och det vill säga det är q då. Så då har vi 4p minus 11. Så använder vi PQ-formen nu. Så då får vi x är lika med minus 2 dividerat med 2 plus minus roten ur 2 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus 4p minus 11. Det är ju q nu. Och då tittar vi nu enbart på det som är i roten ur här nu. 2 dividerat med 2 är 1 och 1 upphöjt till 2 är 1. Minus 4p minus 11. Så detta tittar vi på. Och när vi har ett minus framför en parentes, då ändrar vi tecknet inne i parentesen när vi tar bort det. 1 minus 4p plus 11 får vi då. Det vill säga då har vi 1 plus 11, det är ju 12 minus 4p. Och nu sa jag att här i roten nu, det blir det negativt och saknar det reella lösningar. Och då kan vi testa om p är en 3, då får jag 12 minus 12, det vill säga då får jag 0. Så det funkar, då har vi en dubbelrot säger man i minus 1 blir det i detta fallet. Men nu ska vi titta när p är större än 12, det vill säga när p är 13 eller när p är en 4 till exempel. Då så får vi 12 minus 4 gånger 4. Ja, då får vi 12 minus 16. Det vill säga då får vi ett negativt tal i roten ur här. Så med det resonemanget så kan vi säga att när p är större än, och då skriver vi det matematiskt så, inte en 4 utan en 3, eftersom 3,1 här, 12 minus 4 gånger 3,1, det hade ju varit då 4 gånger 3,1, det hade varit 12,4, och då hade vi fått 12 minus 12,4, då hade vi fått ett negativt minus 0,4. Så när p är större än 3, när p är 3, då får vi 0, och det funkar. Men när p är större än 3, då saknas det reella lösningar, eftersom vi får ett negativt roten ur.